Har du sett en resgodsvagns utsida? Har du sett en resgodsvagns insida? I detta fall är det precis som med människor. Det är viktigast med insidan. Och det är just på insidan som de spännande detaljerna finns här. Denna resgodsvagn rullar nu i tågen på AGJ. Tågen mellan Anten och Gräfsnäs. Och den har nyligen genomgått revision och målning på AGJ verkstad i Anten. Vagnen den är dock inte byggd här, utan den är byggd av Kalmar verkstad för sisådär 100 år sedan, år 1923. Denna vagn, som enligt denna skylt är 9,5 ton tung, men som lastar lite mer, 10 ton, och som har en golvyta på nära 17 kvadratmeter. Med Q är kvadratmeter förkortat, trots att ord på KV som kvalster, kvarn, kvinna och kvart genom stavningsreformen år 1906 slutade att stavas med Q. Vagnen har förresten under sitt långa liv lyssnat till flera olika littera och nummer. SRJF 237, men även SJFP 170 och AGJ 52. Vad finns det då här inne i vagnen? En tjänstekupé och ett resgodsutrymme. Ett resgodsutrymme som idag mestadels innehåller barnvagnar. I alla fall när vagnen är i trafik på AGJ. Det finns dock mycket spännande, eller i alla fall upplyst i vagnen, som gasbelysning. Och en såg, för den som nu ser en sådan. Här finns det rejäla nedfällbara hyllor, nära nog stora att sova på. Gasbelysning och ett spännande hemligt skåp, märkt tågattiralj. Här inne finns det mycket spännande att se på. Som utrymme för nycklar för tryckluft och värmeledning, gummipackningar, trästavar, lykthållare, facklor, knalldosor, hundkoppel med mera. Det måste vara koppel för spårhund det. Eller skämt åsido, det har nog under gångna tider säkerligen transporterats många djur i denna vagn. Enligt denna förteckning ska det finnas en röd signalflagga, 2 facklor, 6 brandhinkar och 8 knalldosor i vagnen. Signalflaggan, facklorna och knalldosorna är att bruka vid fara, liksom brandhinkar vid brand. Brand troligen orsakad av koleldade ånglok under torra sommardagar, då gnistor och glödande sotflagor sprutar ur lokets skorsten och kan sätta eld på en hel del längs tågets färd längs järnvägen. Ett välfyllt skåp helt klart i alla fall. Tjänstekupén är också välfylld med diverse saker. Vad sägs om hindertavla, slutsignaler och en bromssko? Slutsignalen markerar vilket fordon som är tågets sista. Och för att det ska kallas tåg förresten, så ska det vara flera fordon som är sammankopplade och som framförs enligt tidtabell, och det sista fordonet ska ha slutsignal. Bromsskor är bra när det gäller att hindra uppställda fordon från att komma i rullning. Det finns till och med ett bromsskoställe här på bangården, för att inte bromsskorna ska försvinna under snön vintertid. Bromsskorna är dock detsamma sommar som vinter. Inga fodrade vinterbromskängor här inte. Här kan tjänstgörande tågpersonal syssla med pappersarbete
under resans gång. Det finns många fack här, liksom i det tidigare nämnda skåpet. Och att placera saker i rätt fack är dock ett fackligt ärende. Det gäller bara att inte sitta här och somna till. Och sluta som en trött sliper. Tänk vad många tågbefälhavare och konduktörer som genom historien måste ha befunnit sig i denna vagn. Och tänk vad många djur och tänk vad mycket resgods som har rest i vagnen. Galler skyddar fönstret i alla fall, ifall gods skulle börja röra sig i vagnen. Det är fin utsikt mot bangården i Anten och mot VGI 24, Kolgården, lokstationen, lokstallet, vändskivan och verkstaden. Vagnen lurar på många hemligheter. Kanske har saker från skåpet med tågattiraljer fått nyttjas någon gång. Och SRJ kanske, Stockholm-Roslagens järnvägar. Kanske har tågen varit försenade och kanske har vagnen varit full av djur och resgods. Vi har nu nått en hindertavla och får inte fortsätta längre. Säkert är dock att varken då eller nu kommer tågpersonalen att arbeta med knallgula bromsskor på sina fötter.